Ja, vi tar en snabb som fan då. So, the choirs are done. Finalized. And all that's remaining now is for Ronny to do the final magic. The magic touches. So we're gonna drink some beer, or we're drinking some beer. We're gonna go party, actually. I think so, yeah. With Ronny. Party in Örebro with Ronny. So if and his magic fingers. So if you're in Örebro and want to drink some beer, you can come find us. Have a nice Saturday. Bye. Hallå, ja. Tjena, tjena. Det är jättebra att man tänkt på den röda grejen. Det är mycket bättre ljud med den. Det är det faktiskt. Den är jättemycket. Vi ser att ljudet studsar gärna så här och så bort. Bra. Ta bort den här. Nu har jag gjort den som en 8. Vi ska spela in sång. Så här. Nu är den som en 8. Så 2 kan stå på den här scenen. Så 2 på den här scenen. Vi är ju bara 3 då också. Vad sa du? Nu är du med om vi ska sjunga allihop. Ja, men då får du stå på den här scenen. Jag är som 2, det är det han säger, pojke. Sjunga med en stor mun. Jag tror inte det var en komplimang. Jo, alltså jag har så stor röst som 2. Okej, okay, jag tänkte, okej. Okay. Ja. Säkert är jag ja. Ni 2 blir ju ungefär lika stor som jag är. Ja. Så är det. Lidre ska jag vara med. Då har han fått en nyare. Han har fått det. Han har varit alla 4. For the future of mankind. Jag har ju sjungit fel. Va? Jag har ju sjungit fel. Varför? Jag sjöng en oktav upp. Ja, Samuel har sjungit fel. Vi tar det igen. For the future of mankind, I will raise the hammer to the sky. Så här kan man göra. Här ligger Joel och myser. Och här är stämpföring på gång. The wind's over.